Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en video och kanske en adventskalendervideo som jag är mest taggad på hela den här säsongen. Det är nämligen ett av mina mest älskade märken, Glossgod, som har släppt sina två första adventskalendrar någonsin. Och det här är den större varianten och vi ska givetvis öppna den här ihop idag. Men först en liten disclaimer. Som ni ser så ligger det lite random påsar här. Det är inte så här kalendern kommer att komma till er, det är den här necessären. Men det här är deras fotoexemplar och allt typ deras, vad ska man säga, typ småpåsar och så här har ännu inte kommit än. Och jag kommer att tävla ut i den här videon en av de här stora adventskalendrarna som kostar 1800 kronor men är värd så mycket mer. Det här är i stort sett nästan slutsåld, jag tror inte de var alls beredda på den här hypen. Men det som jag skulle öppna här på YouTube skulle komma senare liksom innan typ den officiella salen började. Det här var ju bara förköp. Men de har typ mer eller mindre, tror jag, om det inte redan är slut, sålt slut på sina kalendrar. Så har ni tur så finns det några små, jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Men oavsett i alla fall så är det här deras fotexemplar. Det är inte så här påsarna till exempel kommer att se ut sen, utan allting kommer att vara snyggt och i ordning gjort och så. Men jag tror verkligen inte att de förväntade sig den här typen av hype. Så jag är väldigt taggad. Det är som sagt för sig fortfarande. De kommer att chippa sen i november. Det är också då eran vinst kommer att chippas. Det är alltså inte den här kalendern som vinnaren kommer få, utan det är en splitterny, aldrig rörd adventskalender. Och jag är så taggad. Ni vet att Glossgods har en väldigt speciell plats i mitt hjärta. För en gång för länge sedan, jag tror att det är 3 år sedan nu. Är det 3 eller 4 år sedan? Det är så länge sedan. Så släppte jag min alldeles egna palett tillsammans med Glossgods. Den heter Incendio, den finns ibland stundtals att köpa. De har inte tagit ut den helt, alltså den har blivit permanent och varit kvar. Men jag tror kanske att de håller på att fasa ut den lite, jag vet inte. Jag har inte längre kreativ kontroll över den paletten liksom. Men det är en av mina stoltaste tillfällen i hela min karriär måste jag säga. Och jag är väldigt väldigt glad att ha fått göra det. Jag vet att många av er äger en Incendio-palett sen tidigare. Hur som helst så är jag tåt så jävla taggad. Den kommer alltså i necessärformat. Glöm som sagt inte bort att tävla om ditt egna exemplar. Du tävlar i kommentarsfältet. Alla regler för hur du tävlar står i min beskrivning. Och vi ska alltså öppna den här. Marielle då som har skapat och äger Glossgods. Hon har alltså gjort i ordning speciella påsar för mig. Som sagt, era kommer verkligen inte se ut så här. Så jag kommer att få leta här då. Några ligger också i kalendern. Hon har skrivit då små lådor. Här är 3 och 5 och 17 och 2. Då kanske ettan också ligger här någonstans om jag har tur. 12. Ja, it's going to be a bumpy ride. Och gud, jag känner redan några av produkterna. Okej, ettan var inte här ute och då ska jag öppna till de här sista. Jag vill också säga det, jag tittade på necessären, eller jag fick bilder förut. Kolla, den har en sån här skitsnygg grej på insidan. Du kan sätta penslar och pennor och sånt. Älskar. 16, gud hon har inte, och gud jag vet vad det där är som jag nu känner på. Oh my god, jag spoilar för mig själv. Jag vill också säga att jag vet redan lite vad som är här i. För att jag ville, jag tjatade till mig när jag inte trodde. Jag tjatade till mig svaret när jag inte trodde att jag skulle få veta. Alltså jag trodde att den skulle sälja slut innan jag fick veta vad som var i den. Så jag tjatade till mig ett svar, men jag kan inte för livet hitta ettan. 11. 9. Hon har verkligen inte gjort det lätt för mig. Gud, har hon glömt ettan till mig nu? Som sagt, det här är deras fotoexemplar som de har använt för att fota typ produkterna, alla såna grejer. Men gud, jag vet ju vad det här är. Åh, ettan är det här! Okej, jag vet vad det här är. Jag vet vad det här är. Okej, då börjar vi. Förlåt, så excited. Jag vet vad det här är. För att det är väldigt obvious om vi ser formen på den här paletten. Oj, paletten. Jag bara redan spoilade det. Det går liksom inte att missa. Kolla här nu. Oh my god, oh my god, oh my god. Vilken är det då? Det är en av mina favoriter! Okej, jag skojar inte. Det här är deras effektskuggspaletter, alltså remix, det här är What's Your Power. Det här är deras regnbågspalett, och kolla. Jag har ju såklart redan den här. Alltså jag har alla Glossgods-produkter mer eller mindre. Men jag har hört att det är lite helt nya produkter den här, så exciting. Så första luckan i Glossgods adventskalender, den stora, alltså en stor effektpalett. Jag tror att de här kostar 599 spänn. Och den här är så fin, jag har gjort så många looks, jag ska definitivt göra fler looks med den här. I love it, okej. Det här börjar så bra. Alltså jag har så höga förväntningar. Som sagt, jag vet redan lite vad som är i. Men inte mycket. Lucka nummer 2. Vi har deras Multicolor Loose Pigment. Och vet ni vad? Jag tror att det här är en helt ny produkt. Alltså, jag tror att det är en helt ny
Alltså en färg. Oj, Sunlight Spectrum, kolla. Det är typ guldgul till iridescent. Jag måste swatcha de här. Jag vet att jag inte brukar swatcha allt, men jag måste i den här glossgalskalendern. Alltså ni kan inte stoppa mig. Oj, oj, oj. Jag måste bara få bort silet. Alltså den är silad för att den ska vara hygienisk. Men gud, och de inte ska flyga överallt. Oh my fucking god. Jag kan inte få ner mitt finger här i min nagel. Skojar ni med mig? De här ska ju typ fästas med typ ett pigment, men det är typ gult till blått typ. Okej, jag kan inte hålla på och pilla på saker så här länge i den här videon. Jag ska sätta den på min ögon. Öga i dag typ, jag dör. Okej, första, andra luckan är alltså en helt ny produkt med en helt ny färg som vi aldrig sett innan. Jag kissar ner mig. Okej, jag är helt svettig redan. Och det är för att inte fläkten står mot mig, ska ni veta. Den gör allt för att jag inte ska sätta bort här. I lucka nummer 3 då va, så är det, det är en Liquid Love. Undrar om det är en ny eller om det är en som jag redan har. Det här är alltså deras slutande blush. Det här är Heartbreaker. Den är ny eller? Är den här färgen inte ny? Jag kan inte alla namnen på alla färger på allting, hur mycket jag försöker, men deras flytande blush är otroligt bra. När man har köpt den här förköp förresten, vilket alla kommer bli förköp nu då, eftersom de säljer slut på dem, så får man en typ en kurs med där man också kan visa hur alla produkter i den här kalendern funkar på alla hudtyper och hur man kan använda dem. Jättefin flytande blush, den här formulan är riktigt fin och riktigt bra, alltså prisvärd, stor, pigmenterad, älskar. Okej, 12. Här. 4 var här borta, jag tyckte att jag såg den innan. Okej, i lucka nummer 4 så har vi en powerliner. Visste ni att jag har en egen powerliner hos Glossgods som jag har fått tagit fram. Den är grön och jag har döpt den till gräs. Jag tycker att det är roligt, den har jag tagit fram. Det är den som är blå och grön. Det här är en av mina mest använda powerliners, där är alltså vattenaktiverade eyeliners. Och de är så himla lättjobbade. Lättjobbade, lätt att sudda om man gör fel. Superfina färger, perfekt om man bara vill ha en pop of color. Love that for us. Lucka nummer 5. En till, Sunrise Moment, det här måste också vara ny. Det här är också ett utav pigmenten då, och det här måste vara ny färg. Jag känner inte igen den här färgen heller. Jag har använt de här pigmenten så mycket. Jag vet inte, jag har kartongen kvar. Jag kommer ju inte. Oh my god. De här äger ju inte jag sedan tidigare. Så de här kommer ju obviously inte gå någonstans. Kolla den här, det är rosa till lila till jag vet inte vad. Oj, jävlar i helvetet. Jag vill säga att ljuset är inte optimerat för smink i det här ljuset, vill jag säga. Det är verkligen fokus på att området här ska vara upplyst. Okej, holy shit, pommes. Gul har vi alltså. Vi har rosa, orange. Undrar om vi får fler sådana, jag fattar ingenting. Här är nummer 6. Är vi på nummer 6? Nej, vi är på nummer 5 va, eller? Ska se. Hon har gjort det så fint här. Ska se här vad de här sista är för någonting. 10, 18, 23. Nu måste ju femma vara här någonstans, det här var inte det lättaste. Det kommer vara lättare för er. 9. Jag trodde ju nyss att hon hade glömt nummer 1, så. Men var det nummer 6 då? 4, ja men det är ju för fan nummer 6, varför säger ni ingenting? Det här är också en palett. What? Skojar de med mig nu? Vi har fått, oh my god, ni vet Vanity. Hon, det är ju en av våra drag queens. Och Vanity är ju king och hon har varit med i Drag Race. Och det här är hennes andra collab med Glossgods. Och kolla. What the fuck hörni. Vad fin. Blå, alltså jag typ inte. Åh, den här heter, jag har inte tänkt på det innan. Admira Vane Fontana Electra. Alltså de olika drag queensen. Jag har typ inte tänkt på det. Att de heter det. Jag har dem här nere, men jag ska vara helt ärlig och säga att jag har inte hunnit testa dem. Alltså, de kom mitt under min semester i somras. Eller när jag försökte ha lite semester. Och sen kom jag aldrig riktigt till dem. Men vi har alltså fått ytterligare en palett. Vad i hela friden.
Men det här är också någonting väldigt, jag undrar vad det här är. Jag kan, tyckte jag, hela Glossgans sortiment, men det här kanske också är något nytt. Det är från deras hudvårdsserie. Det här är deras Icy Radiance Facial Ball. What is it? Oh, det är en sån här som man gör som en isbit. Alltså, ni stänger här och sen lägger man i vatten här. Whoop, och sen så lägger ni den i frysen och så tar man av den och masserar med en isboll. Gud, vilken rolig utfyllnadsprodukt. Stimulerar blodcirkulation, gör att produkter absorberas bättre, reducerar pufferness, revitalize och tighten the skin. Okej, den här måste jag testa. Jag visste inte att de hade... Alltså jag vet ju att de jobbar på sin hudvård. Glossgods har tidigare haft Skinderella då, som är så himla bra hudvård. Alltså de är så himla bra. Men de har, du vet, de har ändrat så himla mycket på Glossgods, du vet, förpackningar, branding och så. Så jag vet att de håller på med det. Och jag visste inte att de hade kommit så här långt. Wow! Exciting! 9 har vi här, men vi måste hitta 8 först då. 8. Det här vet jag vad det är. Det är penslarna! Jag hoppas att det kommer fler. Det här är ju den som jag har använt varje dag sedan lansering till cut crease och sånt. Det är den perfekta platta penseln. Den är lite snedskuren. Perfekt att göra typ cut creases med. Perfekt, jag behöver inte ha plasten heller. You're staying with mama. Perfekt att göra cut creases med. Perfekt att packa på ögonskugga med. Passar helt sjukt bra med alla Glossgods typ egna pigment och powerskuggor och så. Eller effektskuggor med det. Jag hoppas att det kommer fler penslar, för de är så jävla bra. Sen har vi en till powerliner. Vilken färg har vi fått? Unapologetic och passionate. Alltså den lila och gula. Jag vill inte riktigt kalla den gul, men den är väl tekniskt sett gul. Som sagt, de här powerlinerna är ju amazing. So, very good for us. Very good for us. I'm so excited. 10 var överst här. Här är nog en pensel till. Jag känner det. Ja! Yeah. Åh, det är highlighterpensel. Eller jag vet inte om de brandar som highlighterpensel. Men det är det jag gillar att använda den till. Highlighter. Och den här som sagt, jag tar bort plasten direkt. För den här kommer stanna hos mig. Jag har 3 varianter av, alltså 3 stycken av varje pensel. För att jag sminkar mig så ofta. Så jag behöver mycket penslar. De här är så jävla bra. It's staying with me. Kan vi väl lätt säga. Okej, så glad att de har släckt in penslarna. Marielle, för att de är så bra. Och vi har en till, det här är min andra favorit i ögonpenslarna. Det här är den som är platt men ändå fluffig. Perfekt att passa på, jag har använt den idag för att göra den här sotade linern. Perfekt att både, ni vet, lägga på produkt men också blända allting. Passar jättefint med både matta och skimriga skuggor. Och ärligt talat, de här lila skaften är typ det snyggaste jag någonsin har sett. Alltså, Glossgods gör färger fucking amazeballs, hörni. Okej. Bara det 11, då är det här 12. Det är 12 och så har vi till pigment Blue Sky Feeling. Det är också nytt. Den här! Oh my god, den är typ turkosblå grön. Lägg av! De här pigmenten är så jävla bra. Jag kan inte. Jag ska bara se hur man kan döda den här jävla. Men naglarna är ju inte hjälpsamma till sådana här aktiviteter. Lägg av. Lägg omedelbart av. Jag orkar inte. Jag orkar inte. Kolla vilka fina färger. Jag måste andas. Jag har typ tappat. Jag måste dricka lite vatten. Jag har fan tappat talförmågan. Jag är svettig nu. Jävlar vad jag är svettig. Var det där 12 eller? Åh gud, jag vet vad det är, sista luckan, jag orkar inte. Okej, det där måste ha varit 12, vi kör nummer 13 i alla fall. Alltså jag orkar inte, jag ser vad det är i sista luckan. Åh, vi har fått en Liquid Love, alltså deras skulpt eller? You are like sunshine. Och som sagt, var inte rädda över att det här är skulptering och blushprodukter. För att Marielle varnade mig, hon berättade inte vilka... Du vet, ansiktsprodukter skulle vara, men hon sa det att de har valt färger som ska passa för alla. Så det finns olika ändamål då för olika hudtoner. Jättefint, de här skulpten är svinigt bra. Alla flytande produkter här från Glossgods är riktigt, riktigt bra. Det kan vara
Nej, fan, jag tänkte säga att det kan vara något av det bästa de har släppt i år, men det är ju en jävla lögn, för de har pumpat ut såna jävla saker i år, alltså. Sen har vi lucka nummer 14. Vi har brons. Den här har jag faktiskt bara en av. Det här är bronser, vad ska man säga, kontorborsten som är till då för att skulpta den. Och den här är jättefin både till rouge, highlighter, skulpt, även till foundation, jättefin. Den här är ljuvlig till både puder och kräm. Shit, vi har fått, verkligen fått mycket penslar. Och penslarna är verkligen, alltså, jag vet att alla inte älskar att få penslar, men verktyg är så jävla viktigt. Och jag har pratat om de här i många, många månader, hur bra jag tycker att Glossgods penslar är. De är så bra, de är så bra. Bra, bra, bra. 15 eller? Det här är också något skulpt. Ah, också en skulpt. Och det här är i You Are Special. Jag tror att det är den jag använder, eller? Ja, det här är den som jag använder som skulpteringsprodukt. Svinbra. Det finns ju då både varma och kalla skulpteringsprodukter, om man vill ha bronzer eller contour. Exciting! Vad var det där nu då? Jag raglar bort mig. 15, då är det 16. Det här är, snälla, linerpenseln nu då. Linerpenseln. Oh, den lilla blending brushen. Den här är också väldigt unik, för att den, ni ser ju hur otroligt liten den här är. För det första så är den perfekt till detaljarbete. Sista färgen, bygga på färg eller några små ögon. Det finns väldigt få så här bra små blending brushes på marknaden. Oh my god, någonting säger mig att vi kommer få alla penslar. Vad saknas det då? Det saknar eyelinerpenseln och den stora fluffiga. Tror jag. Det är inte omöjligt, tänker jag. Vad var det där nu då? 17. Vi har en till pigment. Rain Dance. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Oh my goodness. Oh, den är blå till lila till typ rosa, eller? Oh my god. Åh, oh, den här hade inget sånt där innerlock. Jo, det har den. Den sitter bara i locket den här gången. Kolla. Jag lägger den här på mitt finger. Alltså, jag kan inte, I cannot stress this enough hur fina de här är. 4 stycken fucking sprillans nya pigment har vi fått. De här är så fina. Jag kan inte. 22, 23, 18. 20, 19, då är det 18 nu då. Nej, ni har inte gjort det här. Vi har fått en till palett. Vi har fått den andra Vanity Bean paletten. Det här är det sjukaste. Det här är alltså topp då, som är blå, svart, matta. Och sen är det 2 stycken rosa. Lord have mercy. Alltså, skojar ni med mig nu? Vi har alltså fått fucking 3 paletter. Och jag kan avslöja att jag vet redan vad som är i lucka nummer 4. Det kan ni ju se. Om ni kommer ihåg den andra. Varför skulle den annars vara plastad? Marielle, hon... She left no crumbs, om vi säger så. Okej, shit. Alltså, jag orkar inte mer nu. 20... Nej, 19 är det här, förlåt. Det här är, Marielle säger alltid det när vi pratar och skämtar, att det här är min ögonskuggsbas. Det är jag som la in den officiella önskemålet någon gång för väldigt, väldigt länge sedan. Jag behöver världens bästa ögonskuggsbas, det här är mina krav. Jag fick testa samples, jag fick godkänna samples och säga okej, det här är vad jag vill ha. Det är jag som verkligen har hjälpt till att ta fram den här produkten. Och ni vet att jag använder ingen annan ögonskuggsbas. Jag får inte något extra betalt för att prata om den här. Alltså, jag har affiliate, du vet, reklamlänkar som jag har till väldigt många hemsidor, precis som alla andra som jobbar med som influencer. Men jag får liksom inget betalt av Glossgods för att ha hjälpt till att ta fram den här. Men jag är så tacksam varje dag att hon har tagit fram den. Jag hoppas att vi har fått den vita. Ja, det har vi. Crease Killer 4. Det här är alltså den vita. Den här kommer passa på. Det här kommer finnas ett tillfälle där alla hudtyper, toner, inte typer, skit i det, toner, behöver en vit ögonskuggsbas. Det får alla pigment att poppa. Den här ögonskuggsbasen är, handen på hjärtat, I will fight you about it, världens bästa ögonskuggsbas. Jag har inget mer. Det är det jag säger. Världens bästa ögonskuggsbas. Så glad att hon har med sig den. 20. Det är något med plast. Ah! Det här är With Pride. Alltså, det är alltså en, ser du, det är som ett pressat pigment med flera stycken olika färgade pigment. Jag har den här innan, sen innan, men jag har inte använt den. Oj.
Lägg av! Kolla. Det är deras, det är verkligen deras effektskuggeformula fast ett jävla regnbåge. Skojar ni med mig nu? Varför har jag inte använt den här, tänker ni då? Jo, men jag har inte hunnit, okej? Nej, men alltså lägg av. Det blir verkligen en regnbåge också på handen. Kolla på mitt finger. Det är verkligen en regnbåge. Alltså, jag orkar inte. Och gud, kolla när man diffusade den ännu finare. Nej, jag orkar inte mer. Det här är skatande mig. Det kliar. Jag måste få sminka mig nu. Kom igen nu då. Eyeliner-pensel! Eyeliner-pensel! Alltså, det här är... Det här tar jag också gift på. Det finns väldigt mycket bra penslar till väldigt bra priser nu för tiden. Men den här eyeliner-penseln, det finns ingenting som den här. Det tar jag gift på. Gillar du att göra flytande eyeliner med en liten eyeliner-pensel så är det här världens bästa eyeliner-pensel. Och den är så jävla bra. Alltså den är så bra! Okej, okay, I'm excited. 22! Nu börjar vi närma oss. Där har vi en till flytande blush och det är Honey Bun. Och här blir jag också jätteosäker. Oj, vilken fin färg. Den här färgen känns det dock som att jag har innan. Jag vet inte om det här är en ny färg eller inte. Sculptingfärgerna var inte. Båda blushen kan vara nya. Jag är faktiskt lite osäker, men de här är så bra. Och det här är också en så smickrande färg. På alla, tror jag. Alltså, kolla min hand. Skatanden. Jag brukar aldrig se ut så här, för jag brukar aldrig röra saker. Men jag kan säga det, att ni kommer få begrava mig med mina glasglasprodukter. Sista luckan innan, vi fick alla penslarna! Och det här är då den stora blending brushen till ögonskugga. Och det här är verkligen också en helt ljuvlig ögonskuggspensel. Och om ni inte vill köpa den här kalendern eller den här kalendern är slutsåld, då kan jag säga att nästa gång ni behöver köpa penslar, då är det glossgans ni köper, inget annat. Jag vägrar acceptera det. Och ni kan ju bara gissa vad det är på julafton. Mariella har verkligen lärt sig i alla fall, Glossgods har verkligen lärt sig att bästa luckan ska vara lucka nummer 24. Alltså, vi har fått ytterligare en remixpalett, alltså en effektskuggepalett, och det är Lavender Skies. Det här är min andra favorit. Alltså, vet ni hur mycket jag använt den här? Min ser fan, den här ska jag nog spara till mig själv, för min börjar se bra sliten ut. Och den här är så jävla fin, alltså jag orkar inte mer. Jag vet som sagt aldrig vad som är värst i de här videorna, när jag skriker och gråter eller blir tyst, du vet. När något får tyst på mig, då vet man. Men alltså... Vi har fått 4 ögonskuggspaletter för 1800 kronor. Alltså, skojar Glossgods med mig? Jag tror fan att de skojar med mig. På riktigt, det här är inte roligt längre. Jag får typ en stroke. Man ska inte skämta om det, förlåt. Jag vet inte vad jag ska säga. Om det här inte är tillräckligt för att övertyga er. Den här kalendern kommer sälja, jag vet att det är väldigt, väldigt få kvar. För det fick jag höra idag på dagen. Och om ni verkligen vill ha den här kalendern, tveka inte en enda minut till. Gå direkt till länken ner i min beskrivning. Där ska ni ändå gå ner och tävla om en egen av sån här, för de lägger givetvis undan en till mig och er. Och holy moly, den här vill ni inte missa om ni gillar färg, eller som mig, skata, my lord. Jag undrar då hur den mindre ser ut, alltså. Shit, jag fattar ingenting. Och Marielle skulle försöka re ut ett litet exemplar till mig att kunna öppna på kanalen, även om den lilla kalendern är slutsåld. Så jag kommer kanske öppna den senare på den här kalendersäsongen, det vet inte jag. Men oavsett så är ju den här stora öppnad, och jag kan inte säga något annat än att den här är värd 100% prislappen. Skitrolig mix tycker jag. Löjligt bortskämd med 4 ögonskuggspaletter. Gillar man ögonsmink, då är det här kalendern för dig i år. Det är bara så. I'm very excited about it. De här pigmenten. Jag kan inte släppa det. Jag har inget mer att säga. Jag är så taggad. Jag tror att jag behöver en timme nu och återhämta mig lite. Tack så jättemycket Marielle för att du skrapade ihop ett så fint exemplar till mig. Och som sagt, jag älskar Glossgods. Om ni inte vill köpa kalendern så kan jag inte något annat än att säga att det är mitt lilla kärleksbarn. Jag älskar Glossgods, jag älskar dem allihopa på Glossgods. Och jag tycker att det här är ett fantastiskt fint jobb. Okej, vi hörs!